Sebastian Norman. Ja. En stor Uppsala talang. Ja, tack. Hur länge har du spelat basket? Jag började när jag var runt 5-6 där och ja, höll på sedan dess. Bråste på din farsa som var en stor centertank i Uppsala? Ja, det var han som fick mig börja från början och han gav mig tips av tiden. Hur är det att spela med landslaget? Det är riktigt kul. Är det ditt första uppdrag? Nej, jag var med hela föråret också så det är van med det här. Det är kul varje gång. Hur har basketen varit här under NM hittills, tycker du? Jo, det har varit högklass tycker jag. Tufft eller? Tufft? Ja, jag tycker domarna har blåst för mycket så man har inte fått spela så tufft. Men ändå helt okej. Din egen insats då? Jo, det har gått helt okej. Ganska bra. Hur ser målet ut för laget? Gå upp i A-divisionen i EM för nästa år. Tack Sebastian. Ja.